between me and you. Denomination! Släpp! Hur kunde du låta Baltasar Bratt komma undan? Det får sparken! Han är jättebra att gossa med. Agnes, vad håller du på med? Du har inget jobb. Jag ville hjälpa till. Ursäkta mig. Hör du, kan du... Ja, visst. Nå, jag försökte säga... Hej då! Skämtar du med mig? Ja, jag måste verkligen få säga några ord nu. Jag företräder tvillingbroder Dru. Va? Tvillingbroder? Tvillingbroder? Bigbroder? Tänk att jag ska få träffa min brorsa! Brorsa! What's the difference between me and you? Man måste älska killen! Titta på honom! Men vart du håret vägen? Vilken grimas! Han är så arg! Du måste vara förtjusande fru! Förtjusande? Sluta! Din skärmknutte! Vilket underbart ställe! Det är fint, visst det duger. Jag är inte så förtjust i prillar. What's the difference between me and you? About five bank accounts. Inse fakta, Gru, du har skurkigheten i blodet. Ska vi inte bara följa familjetraditionen, du och jag? Nej, jag har lagt allt det där bakom mig. Bara Elmstedt. What's the difference between me and you? You talk a good one, but you don't do what you're supposed to do. I don't know what I'm saying, we'll never deal with it. Okej, då kör vi! Jag kommer att bli spetsad! Men det här betyder inte att vi ska bli skurkar igen. Luca! Bueno! Yeah! Pinjuf! Bueno! Pinjuf!